Sweden, a lot of different. Och så kan man ta lite av varje och smaka sig igenom. And then you can take some of each and taste the food from the different countries. Så först så äter vi den här, själva maten, och det finns även bord där nere ifall alla inte skulle få plats här. So first we're gonna eat this food and there are also tables downstairs if there's not room for everyone up here. Och sen så har vi lite efterrätt och fika efteråt. And then we're gonna eat something. Dessert. Then we're gonna have dessert afterwards with some coffee. Och då skulle det bli jätteroligt ifall ni ville medverka med någon sång eller dans eller dikt eller drama eller någonting sånt. And during the dessert it would be great if if someone of you or if you wanted to participate showing a dance or singing a song or a drama or something. Och sen då under fikat eller mellan där så kommer vi även ha fiskdamm för barnen. And also during the dessert or after the first meal we're gonna have activities for the children downstairs. Mm-hmm. Smaklig måltid. Ska vi sjunga kanske för maten? Kan ni Bamse-sången? Ja, vi kör. We're gonna sing for the food. Okay. Herre, tack att du som gett oss livet också ger oss maten på vårt bord. Du har omsorg om varenda människa, för det har du lovat i ditt ord. Och nu så vill jag tacka dig för allting som du ger till mig. Varenda dag så vet jag det, att du älskar mig. Hej! Herre, tack att du som gett oss livet också ger oss maten på vårt bord. Amen. Varsågoda. Ja. Ja. Det tycker jag också. Vill du spela piano? Nej. Sí, señor, amén.
Thank you.